Hej hej på er, jag hoppas allt är bra med er. Idag så är jag tillbaka med en ny video och som det hörs är jag lite förkyld, men det får ni stå ut med. Jag har i alla fall tänkt idag att göra en haul-video utav produkter jag har köpt ifrån The Body Shop förra veckan. Så vill ni se vad det är jag har köpt så fortsätter ni att kolla. Som sagt så var jag på The Body Shop förra veckan för jag behövde köpa en påfyllning utav min favoritansiktsmask och det är Ethiopian Honey Deep Noisering Mask och ni har hört mig prata om den här förut, men jag köpte i alla fall en ny för min jag hade tog slut. Så jag var inne och köpte den, men sen kan man inte gå därifrån utan att bara köpt en sak. Så jag köpte även en ny makeup remover, deras chamomile i den här flytande formen. Jag älskar deras i den fasta kokosolja-ish burken. Men jag tänkte nu vill jag ha den här igen så jag köpte den och jag älskar deras sminkborttagning. Sen så köpte jag också en ny foaming cleanser typ. Den jag har nu är från deras aloe vera serie men den hade de inte i butiken här där jag bor. Så nu ska jag testa en ny som är från serien Drops of Youth. Och jag har ju den här i nattmasken och serumet så jag tänkte det kan vara bra att testa den här. Och hon i butiken sa att den här även gör så att man inte känner sig så torr efteråt utan att man blir lite mer återfuktad. Och den här är också 100% vegansk. Så det är också ett tumme upp. Sen så köpte jag också en ny ögonskuggsborste, en sån här platt ögonskuggsborste. Jag har en från The Body Shop sen tidigare som är deras nedställda till ögonbrynen. Den älskar jag. Men den här tänkte jag, jag har bara en platt ögonskuggsborste så jag tänkte jag köper en till. Och den är jättemjuk och skön och jag tror att den här kommer vara minst lika bra som den jag har. Så det ska bli kul att testa den. Till sist så köpte jag en Illuminating Drops of Glow. En flytande highlighter som är lite rosa peachig. Hon rekommenderade den i butiken och jag tänkte, ja varför inte? Jag har inte testat så många flytande highlighters. Och hon sa att det bästa att applicera med är att ta den här direkt på svampen och dötta på. Så det kommer jag att testa. Och vill ni se en video där jag testar den här för första gången så får ni jättegärna gilla den här videon eller kommentera. Så ska jag fixa det. Jag är så extremt taggad på att testa den här för den är så otroligt fin. Och ja, den kommer nog bli mycket använd i sommar tror jag. Och den här är också 100% vegansk. Jag fick också med ett litet test på en ansiktsmask som heter Matcha Tea Mask. Och hon i butiken sa att den här passar för både kvinnor och män, tjejer och killar. Och att den här rengör på djupet och även liksom tar bort typ så här avgaser och sånt. Eller liksom som vi får i huden. Så det ska bli jättekul att testa den här. Och den luktar väldigt gott och fräscht. Nu känner jag inte så jättemycket men lite. Jag doftade ju på den här i butiken när hon visade att jag fick med den. Och den luktar verkligen gott och det ska bli jättekul att testa den här med. Det här var min lilla haul ifrån The Body Shop. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi snart igen. Hejdå!